Pepe, nu är vi inne på ett nytt avsnitt och ett nytt tema för serien Be Bright. I de tre kommande veckorna så kommer vi prata om temat utbrändhet. Och mitt namn är Ariola Delia. I det här avsnittet kommer jag reda ut vad utbrändhet egentligen betyder. Sen kommer jag även ta reda på lite historia och sen avslutar jag det med lite statistik för att ta reda på hur stort det egentligen är. Så fortsätt titta! Utbrändhet är någonting som pratas i vardagligt språk, men egentligen heter det utmattningssyndrom. Och då börjar jag fundera på, vad betyder det egentligen? Oftast är vi människor stresståliga. Så länge man får tid till återhämtning också så fungerar det. Det är när balansen mellan stress och återhämtning under en längre tid inte är i balans så börjar kroppen att reagera på detta och sänder ut signaler att stressnivån är för hög. Lyssnar man inte på dessa signaler så leder det att man blir tröttare och riskerar för att få en psykisk och fysisk utmattning. Med andra ord, utbrändhet sker när man kommer in i den sista fasen av stress och både kroppen och själen bryts ner. Det finns vissa arbetsplatser där risken är hög för utbrändhet enligt Socialstyrelsen. Dessa arbetsplatser är hälsa och sjukvård, skola, omsorg, kyrkans personal och mellanchefer i privata företag. De vanliga symptomen för utbrändhet är att man upplever en stor trötthet som hur mycket man än försöker inte gå att vila bort. Andra symptom är minnesstörningar, oro, ångest, sömnproblem och hjärtklappningar. Okej, nu vet vi vad definitionen för utbrändhet är för någonting. Men jag börjar fundera på historien. Hur ser det ut? Hur kom man på det här? Hur liksom kom man på namnet utbrändhet? Hur har det utvecklats och var började? Så det har jag tagit reda på. Den första som använde ordet utbrändhet inom vetenskapens värld var Herbert Freudenberger. Som på 70-talet jobbade ideellt som psykiater vid en alternativ hälsocentral för narkomaner i New York. Det som Freudenberg märkte då var att dessa människor från början var starkt motiverade människor och sen som dränerades på energi och så till slut tappade motivation och engagemang. Han använde då ordet utbrändhet som på engelska heter burnout. Slutet av 80-talet, närmare bestämt 1988, gick den amerikanska forskaren Ayla Pinnes och Elliot Aronson ut med en beskrivning av utbrändhet att det är mer en utmattningssyndrom. Och det menade att individen var utmattad både fysisk och psykisk. Vi har koll på vad definitionen är och vi har även koll på hur historien har varit. Då är nästa fråga, hur stort är det? Hur många är det egentligen som lider av detta? Och statistik som vanligt är ju väldigt svårt, speciellt när det gäller psykisk ohälsa. Mycket för att det inte är alla som söker för det och ja, det finns många olika anledningar. Men jag har grävt och grävt och har ändå försökt komma fram till något bra statistik som liksom är bra. Men jag vill alltid att jag ska tänka på att det finns ett mörktal i det. Under slutet av 90-talet och början på 2000-talet så ökade antalet långtidssjukskrivna för de med psykisk ohälsa extremt mycket. Och det man menar med långtidssjukskrivna är att man är sjukskriven mer än 60 dagar. Och precis som andra psykiska sjukdomar så är utbrändhet vanligare bland kvinnor än män. Och min teori är att vi kvinnor är så mycket bättre på att söka hjälp och våga ta det där steget. Medan våra män, dels tror jag att de inte riktigt vågar söka hjälp på grund av det idealet som finns på männen. Men jag tror också att männen inte söker vård är beror på att männen inte lyssnar på sin kropp lika mycket. Och känner inte av signalerna för att det är helt kört. Det sägs även att utbrändhet börjar krypa ner i åldern. Alltså att fler ungdomar blir utbrända. Tyvärr är det så att jag har försökt leta efter exakta siffror på hur stor utbrändhet är och hur många av dem som är ungdomar. Vi kan inte hitta exakta siffror, men jag läser överallt att det blir mer vanliga.
Detta är något som jag kommer att lyfta med psykologen som jag träffar nästa vecka. Och så får vi se om han bekräftar att utbrändhet verkar. Det här med utmattningssyndrom eller utbrändhet, det är svårt. Det är väldigt tufft och det är inte kul om man får det. Men någonting man ska tänka på som jag har förstått är att man oftast söker man inte hjälp om det har gått för långt. Alltså förrän det liksom har börjat fysiskt, man börjar se det fysiska, då börjar man söka efter hjälp. Och det innebär bara att man inte är mer uppmärksam på sig själv, hur man mår rent psykiskt. Och det är någonting som man bör ta med sig och lära sig att känna kroppen inombords också. Själen, lära känna den också och lära känna när den inte mår bra. I nästa avsnitt så har jag träffat en kille som har egen erfarenhet av utbrändhet samt en psykolog som kommer att berätta åt sitt perspektiv på utbrändhet. Så vi ses nästa vecka och till dess ha en underbar vecka. För fler frågor eller funderingar så är det bara att skicka ett mejl till adressen nedan. Annars får du jättegärna kommentera och tycka till.